اه كول. تمام يا فندم. Förstår att ni är not ready. Jo, jag är ready, jag är ready. Jag har varit ready länge. Det är han, Terminator. Ja, så, nu så. Nu flyger vi. Vi är precis synkade. Ja, nästan är det. Ja, det är inte långt ifrån. Hon har inte varit inne idag. Hon letar väl nudlar. Vem? Fuxidux. Jaha. Jag har beställt sådana nudlar. Jag får dem imorgon. Vad är det för nudlar? De här starka nudlarna, du vet. Oh my god, vad hemskt. Som jag tänkte äta och så får ont i magen och så. För att vara hemma på jobbet. Och det var därför jag köpte dem. Och ringa ambulans. Ja, så är jag hemma från jobbet. Och så var jag hemma en vecka. Minst. Jag måste, jag måste bli varm i fingrarna. Alltså, jag är stilfrösen, känns så. Oj då. Jag har problem med de här vibrationsskadorna. Ja, minsta kyla som kommer blod. Så mina fingrar blir helt vita. Ja, dålig blodcirkulation. Ja. Ja, ni får välja. Okej, jag har ingen aning. Jag försöker lära mig den här kartan. Jag satt ut en markering här, bort ett öga. Om ni vill hoppa dit, för mig spelar ingen roll. Vet du vad jag gjorde då? Min första match jag spelade i morse, så spelade jag i trios. Ingen aning, jag hade ingen aning. Jag spelade ensam mot trios. Mm. Ja, du fick inte med några? Nej. Nej, men ja, men hon har ju såhär don't feel på. Ah. Och glömmer man ändra det, då hamnar du ju med automatik i... Ja, ja, då är du helt själv, ja, på tre. Ja, ja, ja. Och jag vann. Amen. Ja, kanske du vinner nu, för jag och Norma har kört lite. Vi vinner inte. Nej. Vad blev vi? Tvåa, trea, fyra. Vi blev allt, men inte, vi vann inte. Nej. Jag tabbade mig. Ja, en gång var det riktigt tabbade. Jag var riktigt tabbade med. Man skulle hälsa på motståndarna. Bara hej hej, vill hej hej, jag kommer jag. Den tar jag på. Ja. Jag vet inte vad du höll på med riktigt. Nej, jag sa det själv med. Vad fan gjorde jag det? Ja. Jag vet inte vad jag höll på med. Nej, det var roligt. Det är mitt favoritställe att landa på. Okej, okay. Det är mycket grejer. Oh, ja, det finns hur mycket som helst där. Så det här är ett bra ställe om man är flera som kör, faktiskt. Ja, ja, jo, men det är det faktiskt. Så har du en sån flagga. Ja, jag har till och med dödat folk. Ja, ja, här finns en. Han knockar två. Stå still. Dö. Då pratar jag med han. Så, tack. Så de kaxar de här som är här också. Mm. Jag står inne i ringen. Ja, jag kommer. Jag hjälper dig. Har du tagit in om man är? Gud vad jag missade. Och döda till. Ja, då kan ni plocka vapen, ni som är duktiga. Ja, springer runt. Men kan ju ta lite loot här. Eller så lite... Jag kan slänga ut den här. Här ligger det en DMR och en... Två DMR ligger här. Själv kanske. Åh, ni kör bygg med, okej. Okay. Ja, just det. Det glömde jag. Nej, det är lugnt. Bygg du. Jag måste ha blått, tack.
Vi har mot era sju nu. Sa du? Det är han som aldrig kommer ihåg dem. Jag kommer aldrig ihåg sjuorna. Nej, jag glömmer av dem hela tiden. Då tar vi. Så. Jag snackar med den här gubben. Ja, men vi är ju säkert en typ. Hela familjen samlat på gulligt. Tack så mycket. Hur sa vi? Vad ska vara då? Ingen av dem där. Är värdelösa. Ingen av dem där. Är värdelösa. Ingen av dem där. Är värdelösa. Mm-hmm. Gud vad dålig utdelning. Jag springer bort och hämtar en kista. 600 meter bort. Men det var någonting där. Jaha, det är våran... Ja, men den kan vi skita i då. Ja, den kan vi skita i. Jag tar bort min så. Förlåt, jag ber om ursäkt att jag lever. Nej. Men, imorgon tar mitt självmord. Du ska inte vara så dramatisk. Nej, inte jag inte. Åh, nej, jag har en blå. Jag vet inte, men jag gillar den inte, skaden längre. Nej, jag gillar den inte. Jag tycker bättre om den andra. Nej, men fan. Jag har fastnat. Åh, oh, jävlar. Jag kom upp. Vad är... Vad är Roma? Det här. Det här. Precis där jag står. Här är jag. Ute och jagar lite. Det är borta. Jag måste få lite till. Vart är ni då? Ni är där. Vilka ja. Vart ska vi? Vart vill ni? Åh, här finns en lila DMR. Nej, en sån lila red dot sikte. Är det någon av er som vill ha... den. Åh, oh, nej, jag klubban är Nomads grej. Där finns det sån och så finns det sån. Jag kan inte lämna det förr. Jag har markerat. Det finns en lila rödpunktsvapen. En sån där som vi gillar, som... Vilken ska jag ha nu då? Nej, men vad händer? Jag hoppar ner. Vänta. Åh, varför ska jag hoppa? Oh. Var är du någonstans? Var är du? Här är jag. Där är jag. 263 meter till dig. Varför hoppar jag ner här? Ja, det vet jag inte. Du kunde glida ner. KFC Mansan. Hej och välkommen. KFC Mansan. Mm. Vad fan var du? Var du inte här? Nej, jag måste ha liv. Nej, du är där borta. Ja. Här är jag. Vad är det du behöver? Är det blått du behöver? Nej, grönt. Jag hittar. Om ni kommer bort till mig här. Mm. Där jag står så kan jag få bra vapen och blått. Vi kommer. Ja, vi kommer. Vi ska ju ändå dit. Gonzi, hej, välkommen. Jo då, det är bara bra tack. Jag är lite sjuk. Men, nej, är du sjuk? Vad har hänt? Ja, jag är lite förkyld och lite feber. Det är sånt som händer. Ont på halsen och
Ja, men är den nej, år, så... det är den årstiden. Men, ja, jag är inte så snorig däremot. Däremot rinner i min näsa hela tiden, men jag är inte sjuk än. Jag hatar det, jag gillar inte min näsa. Ja, jag vill inte vara sjuk heller för den delen. Det är inte det jag... Nej, det är väl inget bra. Nej. Det finns blått och det finns båge. Ja. Och det finns den lila, red dot. Blått har jag. Det finns ingen sån här sprayflaska eller någonting. Behöver du? Ja, lite mer grönt behöver jag. Vänta, jag måste stå still. Tackar! Följ. Tack, mina vänner. Jag kan ta de här flaskorna. Nej, nu måste vi leta efter lite folk. Ja. Här går ja, vi står innanför, innanför ringen. Folk. Ja, men de kommer, jag lovar. Nej. Just mitt i den andra ringen. Så take it easy peasy. Easy peasy, va? Jag vill ja, nu kommer de. Jag har sagt det några flera gånger, nu tar vi det lugnt här. Han bara springer fram och ska hoppa ja. Och hälsa på personen. Ja, det är ingen bra. Nej, jag gjorde det en gång och det fick jag höra också. Den här jävla klubben, jag gillar inte den. Jag hör att någon har den. Här är sån här Kenny. Här är sån här Kenny-lådor. Så vi... En hälsning till Kenny. Är ni med? Har ni nyckel? Nej, jag har gjort avslut på mitt. Nej, jag lådde annars. Men, ja. Nu går ni ifrån ringen. Nej. Jo. Nästa ring. Ni är där jag är nu, så är vi i stort sett i mitten på nästa ring. Kom här, det är Mara. Vi måste ju jaga lite folk. Nej, Noma. Jo. Jag ser inte jaga. Det är ju bygg också, för då ska jag inte jaga. Hörru, hallå? Nu är det någon som skjuter på mig. Ja, ja, då var jag. Var det du? Ja. Varför det? Ja, det var roligt. Kanske inte. Hallå? Jaha, ni får allt folk. Bara ingenting för mig. Jag har en bil. Två stycken är... De är efter mig. Jag är död. Jag kommer. Jag är död. Klubba i huvudet på mig. Ålder. Ska du veta vad, hur gammal jag är? Jag är 59 och halv. Nej, men den bygger... Ah, det här är ju... Det här är min mardröm. Nu är jag ju död. Ja, jag med. Men han bygger ju... Jag kan ju inte det. Vi får ändra till nu. Nej, men vill jag bygga så kör vi bygg. Men jag kan inte bygga. Tänk, efter alla dessa år borde man kanske lärt sig, men nej. Det man säger, du kan inte lära en gammal undersitta. Nej. Vi kan faktiskt lära en gammal undersitta. Det är faktiskt fake. Vi går ut i lobbyn och så tar vi en utan bygg. Nej, men vill du ha bygg så kör vi bygg. Nej. Jag vet att vi skulle vinna om du är med, men vi tar det en annan dag. Vi tar det en annan dag. Nej, vann hon mår mycket bra. Precis. Jag kan inte sjunga, men jag försöker. Vi bygger ut i lobbyn. Ja, jag försökte. Jag väntar på partylivet. Mm. Till helgen spelar jag med tittare. Och då kommer du stå i titeln. Du kommer stå i titeln att idag spelar jag med de som kan. Och då får inte jag. Då får inte jag vara med. Jo då. Ja, då får inte jag vara med. Ja, men fan, jag tryckte ju på rätt det. Något som heter rätt det.
Nej, nu vinner vi nog. Och. Vonne, tänkte jag säga. Nu ska inte vara så kaxig den här gången. Ska jag ta lugn. Ja, det har varit det den sista. Det är vad som har hänt med dig. Ja. Det är riktigt dåligt för Bring. Det är så att de har fått mest klagomål, som du sa. Bringe? Ja. Men ändå är det kaxigt. Jag kommer nog spela både lördag och söndag. KFC Mansan. Ja, nu får ni på samma art och skoppa. Om vi tar där. Vad var det någonstans? Var det där? Ja, där. Ja, där har jag hoppat förra gången. Ja, ah, okej, okay, ja. Ah, ja, ah, då kör vi det. Vi tar sen. Skit i min. Men nu vet jag inte vad jag gör. Jag hoppar, jag hoppar på det. Ja, hoppa mot den lila. Ja, jag tar en lila rås där borta. Ja. Enkla problem. Nej, det är ett bra ställe när man är fler som spelar. Så det är många som tänker så. Bim, bam, boom. Lite folk med oss. Yes. Det är rätt bra. Bara man får vapen i början så är det inga problem. Då kan man ta dem. Men... Säger jag som är värdelös på detta spel. Men varför men säger om, ni får vapen så kan ni döda dem. Så kan jag loota. Jag förstår inte att alla tycker att alla är, att de är så. Nej, men jag har inte spelat. Jag är då. Fråga Norma. Det är inte dåligt. Han var på mig hela tiden. Oj, kolla här, jag fick den. Oj, vad var det jag fick? Jag tror det var. Vad ska jag säga? Där var Vonne och där är VVG. Och där är han. Jag har bara en bazooka. Okej, det var det jag fick. Vi har folk som kommer in nu. Här nere. Är du nere eller här nere? En nere, en död. Jag har tagit en, om man säger då. Jäklar, kolla vad nej. Vi ser. Ja. Jag måste gå en. Åh jävlar, jag kommer. Nej. En till här nere, där borta. Han är inne i huset där. Vänta, jag drar. Jag har fått ett sånt. Mm. Ska vi ta flaggan här borta först eller? Den är tagen. Ja. Oj, jag ser vad länge sedan vi blir. Oj. Jag säger det. Det du bara springer och lotar dig hela tiden. Jag missar allt roligt. Ja, det gör jag. Undrar var han tog vägen. Här igen. Ja, men han fick gå till skärten så han stack. Han dog. Snyggt. Fan, det var ju samma vapen jag hade. Skitsaksamma, det får bli det.
har det kommit mera folk hos er eller? Ja, jag hjälper någon med här borta. Jag hjälper, jag ska springa bort igen och se vad om jag kan hjälpa. Jag är glad i själv. Ja, det är dumt att ha samma vapen. Jag kan ta en sån istället. Ja. Det är en som kryper här. Där är du. Snyggt! I know. Ska du gå dit bort Norma eller ska vi vänta på Vonne? Jag kommer till er nu. Jag har inget sånt vapen tyvärr. Jo, det hade jag fan i mig. Det är innanför ringen är vi. Jag ser nästa ring kommer att börja, vad är vi? Hur ser du det? Jag har en sån här. Ja. Nej, hon har en sån här fuskgrej, okej. Okay. Mm. Nu börjar det. Alla säger att jag är dålig. Men ni cheatar för fan. Det är bara skoj. Den tar vi. Jag kör moped. Jävlar vad det här var svårt att köra. Upp här då. Innanför nästa ring. Jag bara upp. Det är en vanne. Jag ska passa på när jag ser fel slut. Ja, då har jag två kills. Jag kommer ihåg när vi körde och vi vann Norma och du sa att jag hade två kills. Men jag kommer inte ihåg att jag hade det en gång. Du har en sån fuskgrej. Fuskgrej är inte... Vad heter det? En perk? Eller? Ja, perk. Nej, det är ingen perk eller någon du har. Nej, det är ett program som jag program har... Program då, ja. Så var det. Som jag lägger upp alla matcher i. Ja, efteråt. Så. Aha. Japp. Så jag var statistiken på alla matcher. Oh, vem du har skjutit, vem som sköt dig. Ja. Hur många bottar. Och då kan jag ju säga, avslöja för er andra att det är minst 74 bottar med varenda match. Va? Japp. Det är, inte alls många spelare. Det känns som att det minns han spelat den matchen. Det här spelet. Och de som kör, de är bra, de kör ju mot inte botten men de är ju duktiga nu. Titta en bombo. Ja, vi ska inte gå upp här. Okay. Oh, där. Alltså, jag vet inte, jag tycker om de här banorna nu för att man kan få så mycket loot på dem. Ja. Oh. Nu ska vi se. Vi är precis innanför ringen nu. Yes. Här är en blå sån. Man vill ha det. VBG, här har du den här slurpis. Ja, det är bra. Jag behöver vänta. 7. Vad gick ni hit där? Här har du en sån. Vänta. Bråkar ni eller vad gör ni? Nej, jag är och öppnar på slottet här. Jag har fullt liv när jag går in i bush.
Svensson. Han är där uppe, okej. Okay. Undrar jag om inte jag ska ta dem där istället. Slurpisarna. Gör du det? Jag hittar inte... Här har blått. Jag vet. Är den tagen? Ja, det är... Men regnen är inte på gång än, va? Nej, det är innanför. Det är innanför, ja, bra. Den lutar lite. Aha! Vi hittar blått. Ska jag försöka hitta ut härifrån? Ja! Ska hitta ner, gå över på andra sidan vattnet. Ja, det är en bana, perfekt. Ohi! Jag har ingen aning om var ni är någonstans. Ja, jag har koll. Nu kommer en bil. Kommer jag ut härifrån? Här. Vi måste se var ni är någonstans. Jag kommer tillbaka här. Där är någon. Vad är VBG då? Det är så svårt att se. Han är precis ovanför. Där igen. Där är jag. Jag drar. Kom. Nu är innanför ringen. Det är som åkt linbana. Nej. Ja, det är någon där som åker linbana här alldeles. Där borta är det fight. Ja, jag ska ju dit att vi kan ju dra över på... Och när vi har en linbana här på andra sidan. Ja. Det är... Jag är nedanför ESA. Ja, kom upp här på... Ja, men för helvete. Ja, vad? Vem är det som skjuter? Nej, det var jag. Vilken här vildsyn på oss. En död. En död. Snyggt, jag kommer. Är det någon som vill ha ett guldigt shotgun eller ett raketgevär? Nej. Shotgun som jag kan ta, men tar du det först om du behöver? Nej, men jag har det jag vill ha. Har du då så? Jaha, jag har nyckeln där. Ta shotgunen där till... Får du komma och hämta den här? Här, BVG. Ja. Ah. Tackar. Det skjuts... Jag tar den så med, så har jag gjort det bytet. Jag ska bara sätta dem i ordning. Det är någon som har en bazookaskott sen, som jag hittar till. Pilbåge. Aha. Oh, åh jävlar vad han sköt pilbåge. Han är här, han är på mig, han är på mig. Här. Ja, jag tog den här uppe också. Nej, jag är nere. Jag tog en här. Jag kommer hem med klubba. Och så är två, en är riktigt dålig. Men han har healat sig. Fan också, han fick mig. Ja.
Jag försöker, Bogey! Han har dem nere. Det är Vonne och... Roman vi ska kika på. Jag är för kass på detta, alltså. Jag tycker det är kul! Att spela med andra. Det är huvudsaken. Jag har blivit målet. Jag har fått in kicket. Två är nere i alla fall. Vad snyggt! Jag fan bara döda den där jäveln också. Ta bort den ryggen! Åh oh, ja. Jag är nere. Ja, det var den. Tack, det var han som tog mig. Hila Vonne, hila Vonne nu. Men vänta, vänta, vi måste in i ringen. Ja. Ja, vi får se. Ja, du har nej. Får han? Ja! Oh! Så jävla grym du är! Ja, det var snyggt gjort. Vart är ditt kort då? Nej, men jag är långt upp. Skit i mig. Skit i mig. Men jag tog hans kort, så du har båda. Ja, jag har båda. Perfekt. Ja, fan. Ja, du tog mig. Ja, okej. Okay. Bonne. Men det är för vi är för långt ifrån. Ja. Reboot. Vad är det kvar då? Fyra. Det är tre kvar. Så att ja. Hila upp ordentligt och kör istället. Låt se, hoppas de inte är en trio nu då. Att han... Du är mitt i ringen nu. Ja, oh, du är bäst, Bogge. Du är bäst. Du kan ju vara en som är själv. Nej. Nej, två har varit. Ja, det blir två. Fan, jag skulle ha healat mer. Nick, jobba. My bestie and your bestie sitting by the fire. Your bestie says you want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey, hey, hey. Att det inte borde vara med i jullåten, det tycker jag. Att ingen har den typ vad heter det med Wham? Last Christmas. Den är fin. Pifer och Hallan har den. Att du ska inte lyssna på den. Men de spelar ju den själva. De varnar alltid innan den kommer. Om ni inte lyssnar på den så ska det är en rolig grej tycker jag. Jag får byta skin snart. För det här skinnet är ingen tur. Det är du, vet du. Det är jag som är jag. Ja. Det är VBG-skin. Ja, och då gör vi... Men du är också tomteluva. Typ. Nej. Mm. Nej, det är en mössa. Och så för... Ja, vart vill ni hoppa? Nej, men ska vi ta det vart igen då? Nej, det är där. Det är precis där alla kommer att landa. Ah, okej. Okay. Där. Här räcker det vara. Det blir bra det. Nej,
Nej, jag har fan problem med avsluten på spelen. Alltså, jag har så svårt för... Jag kommer aldrig så långt, så att jag vet inte vad du menar. Jag vet inte hur många andra platser jag har, alltså. Nej, men i helgen fick vi 3-4. Ja, vi var 2-3-4 runt det hela tiden i alla fall. Det är ju bra jobbat. Ja. Norma var ju den som skötte allting. Hjälpa till, så. Ja, det är det jag säger. Norma var ju han som skötte allting. Jag bara skojar med det. Men det var ju det. Jag erkänner. Ja. Jag är inte mer än... Jag är man nog fan att erkänna. Ja, men du får ju kills. Ja. Ja, den gången fick du 2 kills i alla fall. Ja. Jag var 2. Ja, och du hade 15 någonting. Nej, jag behöver inte prata. Nej, men jag har slutat använda skaran, för den kan jag inte använda. Den är för långsam. Och den skjuter så jävla, man ser inte vad man siktar. Nej, med. Nej, precis. Det är någonting med den jag har. Om det är fel. Skjuter bredvid oss här. Jag har ingen vapen. De skjuter på mig. De skjuter på mig. Nej! Skjuter de på dig? Skjuter de på dig? Kom. Kom. Säg kompis. Säg det bara. Kompis, kom! Kom kompis. Jag lovar. Jag har kusin. Okay. Det är någon som kör klubba. Jag. Ja, okej. Okay. Jag blir livrädd. Jag hatar den jävla klubbjävlar. Jag blev dödad så många gånger. Ja, de skjuter här borta. Jag springer dit bort. Jag är lite macho. Jag har kappat dig. Jag tänkte att jag ska gå in och hämta lite mer vapen först, eller ammo. Där hittar vi vapen. Ja. Vad händer? Där. Det är någon här borta någonstans. Det är flera, jag lovar kompis. Du lovar så mycket, men vi kan aldrig hålla någonting. Åh! Det är så kass. Varför träffar jag inte dig här? Han dör nu. Han skjuter här uppifrån dig med. Okej. Så, vart tog den fjärde vägen? Vart kryper du någonstans? Här är någon. Jag jagar den här i buskarna. Här var du. Ni gick inte ifrån mig. Så var det. Fyra döda. Ja, det är fortfarande folk. Ja. Någonstans. En död till. Så han sprang här, kolla. Två döda. Jag skjuter på den när jag får kill, så det är bra. Jag slutar spela med. Får jag skjuta lite fortare bara? Det är väl lite så. Åh, en pilbåge. Vad är det för en pilbåge? Flame, och tack för det, gode gud. Vad gud med detta. Åh, ja men du, han är snäll mot mig just nu. Så tyst. Men gud. Ja, men han gav mig en flamebåge. Okej. Ja, det är bara han som gör. Hej, man taggar. Jag älskar den här flamebågen. Jag vet. Du gillar båge, kille. Ja, jag är som Kenny. Jag måste elda. Och sen får jag bow specialist på första 7:an. Ja, det är ju otroligt vackert. Man får elda lite så här. Är någon som sköter på oss? Eller är ni sköter? Nej, jag slår sönder. Här kommer den. Ohoho, det är en blå sån. Tack. Här kommer en till. Åh nej, bara massa så här äckliga vapen.
grön sån, det är bättre än ingenting. Ja, ah, jag får ta en blå sån. Jag tar den med. Mm. Nej, den. Jag tar. Vi kör så då. Ja, så kör vi. Står vi då? Vi ska dit. Ja, oh, nu är jag kittad och ready for battle. Lite cashy cashy. Nej, fast 100. Ja, jag hade lite cashy cashy så. Det hade du va? Ja, den som spaden har. Kommer ringen. Oj, där var ju ringen. Och det brukar ju varna oss ju. Jag var på väg att skjuta den då, för jag känner inte igen, du ska ha ditt jävla björnskin. Nej, det var det där. Kommer ha det. Rev. Och vad är det hon heter i filmen? Sarah O'Connor. Åh, ja, Sarah O'Connor är det. Han också. Ja, jag vet, jag hoppade ner också. Jag smällade lite tätt. Och så frysik. Har ni ammo? Ja. Nej, det har jag inte för att säga nu. Det är pilar du behöver eller vad det är? Nej, det är vanlig ammo. Men det löser sig. Och det brinner ja. Överallt. Ja, undrar varför. Förstår du inte? Vad gör du, vännen? Nej, jag har ingen aning. Förstör inte naturen för helvete! Där skulle man inte hoppa ner, såg jag. Hoppa ner den. Ja. Ja, vi sa fina tur. Vad händer? Ja, ja. Alltså, jag kommer nog om jag bränner ner den. Han tar ja. Han gör ett par snordkort. Alltihop. Undrar jag på att lämna från mig klubban. Man kanske inte ska göra det. Jävla vargjävel. Är ni inne i ringen här? Nej. Nej, där står. VBG, vad springer du där framme för och inte vi? Nej, men sa ju det. Är ni framme än eller i ringen? Nej, men... Jag är inne i ringen.
Ja, men vi är ju långt, alltså du... Det kommer folk upp din högra sida, Noma. Ja, ser dem. Ja, nej, jag är nere. Krona. Arnavåna, du klarar det där. Nej. Oh my god. Jag måste slå ihjäl mig. Ja, jag är död. Hej. VPK. Jaha, okej. Hoppa ner. Ja, men jag kan inte hoppa ner, alltså då, där dör jag. Ja, men nu tar vi ett kort. Ja, men det är inget bra alls. Här. Kom och heala mig. Det rolar inte. Fan vad ni kinkiga den jävla borta. Dog vi dem där eller? Nej, de dog inte. De håller på att ner där uppe. Nu är det jag som drar. Ja, men snälla nå, nu kan jag missa. Ah, jävlar, den är ju väldigt... Jag fick ner en i alla fall. Ja, de är bra skadade. En är död. Jag kryper in i buskarna här. Två är död. Var tog du vägen? Där. Här kommer. Det är en kvar där uppe nu. Han ser inte er. Han springer omkring och yrar där. Jag tror han vill ha deras kort. Mm, jag tror han tog dem. Nej, för den ene var nere. Och alltså, han ligger under berget. Ja. Jag måste in och lota. Ja, in. Han drog nu. Vill du ha blått, Bonne? Ja. Kom. Han kommer in här vid er. Ja. Han är skitlåg. Han är så låg. Han är igen. Han är där inne någonstans. Här borta. Ja, jag ser fotspår. Åh, han är dit. Nej, men... Åh, yes. Snyggt. Åh. Vad är Vanne? Jag är här och... Jag är och... Du hade en sån blå. Okej, då kan jag med ta det. Ja, en till sen. Jag hör folk här inne. Där kommer den. Ja, där kommer den. Där är nere. Jag får fan slänga ut en till. Bra jobbat. Bra. Snyggt jobbat nu. Oh. Nej, jag var för dålig. Jag är fortfarande för pigg att springa fram. Ja. Det är jag som är kass. Det är mitt problem. Ja, det får du fasen sluta med. Ja, det får jag sluta med. Jag lovar. Det är inget bra. Jag lovar. Jag kommer inte sluta med en kanske. Nej. Imorgon. Någon gång. Ja, men det här spelar vi snyggt. Ja. Mm. Bra jobbat. Ladda vapnen för fasen. Nu drog de in sina polare här. Här framme. De har inga bra vapen då, så har vi tur så kan vi... Han kommer väl här? Han kommer... Nej. Använd era sjuor om ni har... Åh, nu fick jag faktiskt bra på det. Ja, tack att en två gånger trött i alla fall. Yes.
är jättelåga de där bak. Ja. Kommer till höger om huset här. Taggade uppe på taket var en. De bråkar med några andra va? Ja, hej, 26 pilar. Jag har 28 pilar, ta dem. Jag får automatiskt påfyllning av pilar så att det är lugnt. Ja, men då så. Är ni med? Ja, men. Ja, jag är med. Det är en kvar. Nej. Ja, det är jo. En kvar. Oh, jo, det är en kvar. Nu tar vi detta. Har ni, full, har ni bra? Han har dragit bomber mot oss här. Ja. Ja. Jag drar upp här på berget. Nej, jag är här någonstans. Här kommer de. Snyggt! Jag den var bra. Precis när jag sköt den. Bra samarbete. Ah. Snyggt. Jag må... Matched stats. 10 döda. Snyggt. Ah. Ja, det är nog en. Nej, jag hade nog fan inte någon. Jag skiljer på att jag är lite dålig. Det är lite förkylte. Mm. Ja, det får man vara. Hej, Kenny. Tack, tack. Ja, Kenny. Välkommen hit. Han är inte inne på minst. Ja, ingen inne på minst. Jo, styrman. Boogie-boogie-man. Boogie-boogie-man. Det är bra. Följ Vonne, hon är bättre än jag. Ska ni nu titta ja, på ja, men sluta. Ja, men det är ju bättre än jag. Jag är det... Kasper, det får man erkänna. Ja, men det är inte därför man... Det är inte därför vi är här. Det är inte därför vi är här för att samman. Ja, men man följer ju inte bara för att man är bra eller dålig. För det är ju för att man gillar personen. Hoppas jag. Nej, jag är ingen hela mark. Ett hatobjekt. Nej, vad ska jag göra? Nej, överdrivet. Ja. Det är bara någon som filmar. Ja, men det är... Det är en helt annan sak. Ja. Ja, nu får vi ta det lugnt. Då frågar om vi ska börja där nere. Ja, det låter väl bra. Om jag fick in den här matchstatistiken. Åh då, där fick jag. Åh. VVG, du dödade en. En, yes! Kan ni se? Mm. Jag blir lika glad varje gång. En, fan. Jag hade två förra gången. Jag satt tre nu då. Fan, nej. Ja, oh, nej. Det var inte bra. Ja. Oh. Men du fick ner en PlayStation-spelare i alla fall. Ja, det gillar vi. Ja, det räknas som två. För de är allergiska mot. För de fuskar. De fuskar. Vi har folk med oss. Ja. Ja. Vet du varför de var nej. För det här är ett spel där vi är 100 pers och vi ska försöka döda varandra. Jaha. Det är därför va? Vi får med oss folk ibland. Nej. Ja, jag blir helt tokig när jag tänkte på det med. Det var, what? Du bara avslöjar en massa saker hela ja, tiden. Bara, jag bara, vad händer det? Oh, jävlar, det var mycket folk också. Vonna har redan skjutit en. Ja, jag har skjutit på mig. Hej du. Ja,
Jag sköt en i prutten. Hon är redan knockad. Framför oss. Ja, det är en till bakom oss. Gå runt lite, kanske. Det är en fulding. Men snälla, hur skjuter jag? Ja, nu är jag nere. Tack. Jag tar en av dem, så. Det räcker för mig. Vad, Kenny, vad händer? Jag hade menat så, vad händer? Ja. Vad händer rent allmänt? Så? Ja, vad händer helt allmänt? Jag tänkte, vill du vara med och spela kanske? Ja, just det. Det spelar ju hemma. Ja, jag kan bara ha sex skott. Så, tack. Det var bra. Han kanske är trött eller någonting, jag vet inte. Nej, men dra mig. Vi är i stormen. Inte idag, okej. Okay. Det finns en blå sån här autohagel. Någon kastar bomber. Är det ni? Nej. Nej. Det är någon här. Ingen bombkastning här inte. Åh, en på mig. Vart är personen? Där borta. Han är nere. Han dog inte med en gång. Men gud vad dåligt det går. Lars the Kid. Snyggt. Dog den med en gång? Nej. Nej. Så det finns en till annanstans. Bonne har nyckel. Här igen. Nu. Ah, jag skjuter här. Jag kommer också. Nu är jag död. Nykt. Jag kan ta min sjua. Ah, Bush! Jag gillar när jag får den. Vänta. Sju. En till. Rifle, ja, den kan vi ta. Vad finns det här borta? Finns det någonting vettigt här borta? Här har jag nästan aldrig varit, tror jag. Alltså, längre bort. Jag hänger med. Jag kommer. Dit kan vi ju. Ja, vi rör oss till. Men du vet, Kenny, du är alltid efterfrågad. Det är som Fux. Efterfrågad. Fux blir ledsen när jag sa det till henne. Varför då? Du vet hur Fux är. Hon blev rörd kanske, eller? Ja! Så jag kanske menar. Jag kanske sa fel. Jag sa nog fel ord, men... Vad sa du? Vapen, Vonne. Här kan du köpa ja, vapen. Ja, här har du lådorna. Här finns en... Vänta. Nej, tar du vad du behöver? Där. Det är fan tomt där stället. Ja. Det är en sån man vill ha. Jag behöver grönt om någon hittar något sånt.
jäklar vad motorcyklar det stod här. Ska vi ta varsin? Jag springer. Alltså vi behöver inte för att... Nej, jag tänkte bara skapa... Det är ringen. Ja, de hör dem. Men om det är någon som hittar vanligt... Vanligt grönt, inget blått utan... Vad fan har jag fått ett däck på mig för? Släng ut det. Nu sätter vi dig där. Nu har jag tappat ett vapen jag ville ha säkert. Ja, skit i det. Det kan nog mycket möjligt vara den där. Är det en klubba som ligger? Nej. Ja, det får vi vad det blir. Här ligger det grönt. Där. Men vi är inne i ringen ännu. Nej. Nej. Jo, det är vi. Jo då. Jag hittar två... Vad heter det? Splashers här. Ja, där. Bra. Jag ser om jag kan springa in lite mer i mitten här, för då låser jag upp den här biten. Ja, där låser jag upp det. Bra, tack. Jag låser upp den biten av kartan till. Mer grönt om någon vill ha. Nu ska vi in. Här har vi pilbåge. En stinkbomb. Mm. Helt. Nej, vi ska hit. Nästan. 300 meter. Så han kistar upp. Här kommer jag. Det är där. Jag väntar på er här. Åh, det hittar jag grönt, tack. en pil, vad är det för pilbåge? En stink. Nej. Men varför blir den så? Unstoppable. Ja, jag har inte för mycket, jag har inte de pengarna, okej. Vad sa du? Den hette... Fan, nu sa jag får kolla på så. Och du har på sjuan, eller? Nej. Eller? Man kan ju köpa det, Unstoppable. Jaha. Ja. Unstable bow. Unstable kanske så. Alltså du unstoppable. Jag vet inte. Undrar vad det är för jäkla båge egentligen det. Och nu jävlar, nu kommer... Åh jävlar. Ja, jag springer. Kommer mamma. Kom. Ja, jag kommer. Ja, det är vatten här vi kan bada. Långt till ringen, eller? Ja, en liten bit. Aj. Jag är som VPG. Jag filmar. Ja, men tänkte jag att det går fortast. Eller går det fortast? Det går fortare. Ja, men Kenny, vi får spela snart igen. Fan, men jag körde Hunter med. Ska vi köra Hunter snart var nu? Nej, vi ska spela Valheim. Valheim? Valheim. Mm, det har kommit upp. Nya uppdateringen har kommit. Men jag tänkte du och jag var... Jag vet att du ska spela det med Sitche och Hauke. Men... Uh-oh. Ja, det var jag som provade den andra felbågen. Okej.
Jag vet, Conny spelar vanlig. Här. Nästa ring, så vi ska dit då. Ja, då går vi dit. Jävlar, han sköt på mig. Ja, då är jag. Ja, okej. Åh! Alltså, jag vet inte. Jag blir vansinnig när folk bara, nu skjuter de på mig och säger, ja, det var jag. Nu lägger du av. Jag tar den jag tar bara grönt här den efter. Åh, oh, så hittar jag en blå. Sån. Men val är mer roligt faktiskt. Om man... En stinkbåge till. Nu är det folk här. Vad är du? Jag är bakom dig. Jag tänkte att jag springer iväg, för jag ska inte springa iväg. Jag tänkte försöka ta mig upp på det här berget, ja. Ah! Fast det var en jäkla resa runt, då, faktiskt. Ja, det kanske är bättre, för inom... Jo, kolla, redan tre borta. Rättan kvar. Ja. Så. De kommer fram här nu. Knocken. Snyggt. Jäklar, han kommer bli healad bakom stenen. Ja, frågan är om inte han blir dödad av... De pangar bort det huset med. Där är han. Då kommer de heala upp honom. Nej. Han knockar en till. Ja, men jag ringer också. Där är också en. Vi måste ta den här. Dödat. Dödat. Nej. Det kommer flera inspringande från ringen. Alltså vi kan lugna oss med den här jäkla linbanan faktiskt. Ja. Ja. Tycker jag. Ringen kommer. Ja. De är här bakom. Där, han sprang till vänster. Kom igen där bakom. Ja, ni träffade 48. Oj, jag träffade. De lär ju komma fram här. Mm. Nu, där kommer de. Han är hammare. Död världens väg. Jag kommer upp. Ja. Oj. Ska vi åka över? Lin med en gång, så...
VPG. Här. Ah, jag är nere. Oh, no. Jag är nere. Nej, nu är jag nere. Fan! Åh, jävlar. Det är bara han du har kvar där på den här sidan. Nej, det är flera här. Och så är det en där. Nej, synd. Så nej, nu måste jag sluta. Ja, ja. Ja, jag också, för det är mat nu. Ja, det var bra kämpat. Ja, men gött kämpat. Gummor och gubbar. Sköt om er. Tack för att ni ville vara med. Nej, men du vet ju alltid. Ja, vi hörs nu. Ha det fint. Hej på er. Hej. Och där tackar jag för mig för detta, för Fortnite. Så hoppar jag in i Formel 1 igen, tror jag. Adjö.